Den här videon är dedikerad till mina svenska användare som upptäcker min YouTube-kanal i samband med att jag blir uppmärksammad i media. Jag kommer filma den här gamla floorshissen som nyss har blivit moderniserad hisscraft. Hissen finns på Sibyllegatan 18 i Stockholm. Och det var här jag var intervjuad av Metro. Och som bilden tagen ifrån. Hissen är jättesmal. Våning 4. Vi är alltså högst upp på våningen som hissen kan nå till. Hissen har förmodligen sin maskinrum högst upp. Motvikten har en särskild schakt. Det är vilken vacker arkitektur huset har. En gammal hus. Hissen är för antagligen en tillbyggnad. Byggd av flors. Ungefär på 30-talet ska jag gissa. Den klarar av 2 personer. Men jag tvivlar på att 2 kan få plats i den här hissen. Vänligen stäng korggrinden. Jag älskar den här repliken. Det är hisscraft egna. Nu ska du kolla på det här. Öppnar man och stannar hissen. Det står ur funktion. Och så här låser man upp det. Dra in den här. Och ner med handtaget. Och man får upp dörren. Stäng. Hissen är också utrustad med ljusridå. Så sträcker man ut handen. Så stannar hissen. Det är något som har tillbyggts när det här var moderniserat för hisscraft. I somras. För att återstarta hissen trycker man på våningsknappen igen. Bottenvåning. Nu ska jag göra något som jag nästan aldrig inte brukar göra. Trycker på nödsignal. Kommer en pip. Nu lämnar vi hissen i fred. Så som jag brukar säga när jag avslutar en video. That's it.